Har vi möjlighet att vinna europeiska sangkappishna i Liverpool. Det säger 25-åriga gamle havnamæveren Rane Petersen som lejarkvälde vann danska Melodi Grand Prix. Reiley! Vi sangen Breaking My Heart blev det Faroese Rane Petersen etla Reiley som vann danska Melodi Grand Prix. Det kändes alltså mega cool, alltså early fight. Ja, en ära, en honor att jag har gjort det. Att upplevelsen var early go och jo, super cool. Og en annan føringur som hever stegi av Grand Prix-paddlenon hans Edward Andreasen, som i 2008 lodtøk i kappingene sammen vid bølgenon The Dreams. Det så størst utstillingsvinter. Jeg halte det var en 2,5 millioner som hukte etter å ta. Jeg tror faktisk ikke han bedre mulig å vise det fram enn etter. Nu blev det så nummer 4. Gjør du det några mån för tikkon som bölk att det har du haft och så störst som du ser utställningsvinter? Ja. Alltså ja, för hundan. Jag tycker inte att vi hade haft det i karriären som vi fick visst inte varför en del gånger. Och det ösne en vänrugur Reiley som för att ombåda Danmark och i europeiska sangkappingene. Jag vilja just tone like we ikke bare Danmark, men i Skandinavia og i Europa, reelle landet. Men jeg har ikke ordentlig kunnet gjøre det, tror jeg at jeg har vært en mening vidt. Jeg har skrevet en platekontrakt med et amerikansk platefella, jeg har hatt management som i London, og så har vi gjort det også i Asia, og jeg har ikke ordentlig gjort det i Europa, og selv om vi prøver å være ordentlig, så gav det ordentlig mening til at jeg gjør det og kjøper en aktiviteter hver ordentlig i Europa. Så på den måten kan jeg ta åpne horene nok som jeg nu finns det Danmark, men så eisne i resten av Europa tar show eisne ver. Jag alltid han hever ordet till star quality. Det må jag säga. Att onkel och pen förer och att det är gott lä. Jag tycker bara att han är vunnit i Danmark är en seriös show. Så långt nu har han vunnit på det och till snacka for små. Hvordan har du lige nu, Reiley? Ja, det så fedt. Jeg har så godt. Jeg elsker det. Hvad har du at sige til danskerne og næste uge? Hvad skal jeg sige på dansk? Bare sig det på engelsk. I'm so happy. I'm so thrilled. This is an amazing experience. Det vakti ans ta 25 gamle føringeren sværa i danska versjonen aktor av enskon. Men tar jeg så ikke har så angst, så det simpelthen tror jeg at til dem tar jeg versen kom i spurte med att du då hur är det det går så kött fyra att jag kan inte stäcka upp ta och huxa mig om vad ska jag säga danska ta mig bara köra jag vill ha kött svärd vet så ankte så mig bara liksom vita kvar mina avmaskningar är det och så bara köra vidare men jag får lära mig. Hur du vänner man vinna? Ja, så det har vi det här. Jo, det här har vi. Alltså, jag får göra mitt bästa. Det är första steppet jag vill för en geomat boost. Och glädje mig till processerna som är för framan.